Idag så ska vi titta lite grann på hur man kan skära till läder. Ett sätt fall man vill klippa till ett, skära till ett litet band för att göra ett armband. Det kan vara att använda sån här kantskärare. Man ställer in bredden. Man vill ha ett armband som är ungefär 2 cm brett. Om ni ser i där så sitter en liten kniv här innanför. Jag tar helt enkelt den raka kanten. Jag ser till att sätta in den emellan där. Jag trycker till och så ser jag till att lädret följer den här kanten hela vägen. Jag får till ett litet band som är rakt och fint och helt med parallella kanter. Använder en rakbladskniv, använder en stållinjal. Då tar jag och skär och jag tror att det räcker med en gång. Och då har jag den där. Någonting skräpigt som vi kan ha under. Här har jag den här.